Kära vänner, det är med stor sorg jag nu inser att denna testkörning har kommit till sitt slut. Jag har nu haft förmånen att då få köra denna bilen under hela augusti månad. Vad är då mina intryck? Ja, till att börja med är detta en riktigt bra bil. Hur är den då att köra? Jag är faktiskt förvånad över hur tyst den är. Det här måste ju på något sätt vara den ultimata spionbilen. Den här bilen går ju otroligt mjukt. Den har en steglös växellåda där du ändå kan välja på fyra olika körlägen. Du har normalt, du har elektriskt och du kan välja ekonomi eller power om du vill ha lite extra power. För övrigt så tycker jag att bilen känns lite spottig med de här skålade stolarna. Den har en oerhört skön ratt, väldigt greppvänlig och god att hålla i. Den har en fjädring som är väl avstämd. Den är ganska fast i fjädringen. Den här bilen rullar dessutom på 17-tums hjul, men den är otroligt bekväm. Så överlag tycker jag att det är en mycket skön bil att köra. Och inredningen då? Ja, mitt första intryck var nog att den kanske var lite plottrig. Men efter att ha kört bilen i en månad snart så måste jag säga att allting har faktiskt suttit där det ska. Jag har nog inte upplevt att någonting har stört mig på något sätt. Och den känns faktiskt riktigt rätt. Framförallt så har jag också reagerat på att det är bra utrymme här inne, men den är väldigt flexibel i bagaget. Du har oerhört mycket fack som du kan öppna och stänga och placera småsaker i. Och den har bra insynsskydd och även nät för bagage. Den här bilens bagage är så stort att man till och med kan bovla i det. Strike! Eller spela botennis. Man kan kasta pil. Eller varför inte tennis eller badminton. Det här är alltså en riktig sportbil. Det är därför den heter Touring Sport. Så kommer vi till bilens multimedieanläggning. Den har en otroligt bra backkamera. Den har ett väldigt enkelt system att navigera i. En riktigt bra GPS där du enkelt programmerar in vart du ska. Den har en behaglig röst och framförallt så tycker jag även att telefonen funkar väldigt smidigt. Enkelt att sköta från ratten och du ser hela din telefonbok till och med i stereo när du vill det. Så den får 5 CD-spelare utav 5 möjliga. Detta är ju en exekutiv och den har rätt mycket tekniska grejer som jag har uppskattat. Bland annat har den ju parkeringsassist som hjälper dig att parkera bilen. Den har en hillstart-funktion som gör att du slipper rulla bakåt när du står i en brant uppförsbacke. Du har sensorer runt om i bilen som visar även på sidorna när du kör in i garaget till exempel hur nära du är. Det är saker som jag uppskattat mycket. En liten små detalj som jag faktiskt inte såg för några dagar sedan. Det är att om du ställer om värmen så kommer det upp i displayen till stereon. Så du slipper alltså titta ner utan du har det i den stora skärmen. Så det är mycket sådana saker som är väldigt genomtänkta. Och det har jag uppskattat. Ja, vad är då positivt med den här bilen? Ja, först och främst är det hybriddriften. Den är miljövänlig och den sänker dina bränslekostnader. Jag gillar den steglösa växellådan som gör att bilen går otroligt mjukt och skönt. Jag tycker om alla de tekniska hjälpmedlen. Jag tycker bilen är komfortabel. Finns det då inte något som är negativt? Ja. Det är svårt att hitta något direkt fel. Det jag saknar är att inte den här bilen får dra husvagn. Jag skulle gärna se en högre dragvikt. Och möjligtvis att jag skulle kunna tänka mig att det fanns ljus inredning som tillval. Skulle jag då rekommendera den här bilen till någon av mina vänner eller bekanta? Ja, absolut. Har du inte behov av att dra en husvagn så skulle jag säga att då finns det inget bättre alternativ än hybriddrift idag.